Där är Sebastian Vell Martinez för MMA.se med Adam Westlund som möter Yannick Furtado på Superior Challenge 23. Och Adam, äntligen tillbaks i de stora matcherna där fansen vill ha dig. Det har varit ett litet tag sedan vi såg dig sist. Hur kommer det sig att det har tagit så lång tid att få tillbaka dig till buren? Jag vet, det är en blandning av att jag tog det ganska lugnt efter min förra match. Liksom, jag är inte så här som bara kommer blodigt i klubben och sparrar liksom, utan man får fan skärpa till sig lite. Så jag har tagit det lugnt, liksom kommit tillbaka. Och sen är det inte så ofta som de har galer liksom, Superior. Så den förra, när var det? Ja, det var så här, nej. Håller lite till. Inte första gången heller liksom, så jag tänker inte så, jag kan inte vänta ett år typ. Det har inte gått riktigt, jag vet inte hur länge det har gått exakt, men ja. Ja, det blir ett år i december då, men ja, vissa saker är värda att vänta på och du har visat dig vara det. Jag och Paul nämnde det lite grann på MMA-podden att du blivit lite av en nästan mytomspunnen MMA-fighter. Ja, men det har du. Folk väntar på dig som Loch Ness-monstret och när du väl dyker upp så är de där i stora skaror. Känner du av det själv? Du måste ju få meddelanden och kommentarer från fans. Känner du av själv att liksom du har börjat växa otroligt mycket i ögonen av de svenska MMA-fansen? Ja, men alltså grejen är att det är så här på Instagram. Alltså jag har skitmycket följare på Instagram som skriver till mig hela tiden och typ svarar på mina stories. Och det är mycket, så här, mycket små dialoger liksom med folk. Och det är inte så här... Alltså jag vet att folk köper följare. Men plötsligt, man ser att folk har lika mycket gillningar som jag har. Och så har de 10 000 följare. Och jag har inte ens 2 000. Men liksom, jag snackar med folk. Så jag vet inte, jag har lite så här... Jag snackar ganska mycket med folk liksom, bara på en sån här grej liksom, på Instagram. Men det är fortfarande så här, det är ju mest det man ser. Alltså förstår du, det är inte som att jag går hemma i Gävle och bara är någon liksom. Det blir skitflummigt när folk säger så där till mig. Det är bara så här... det var som efter Tobbe-matchen. Det var som, det var ju inte en käft i hela arenan. Förstår du? Så bara för, åh, det var sjukt. Jag sitter ju bara scrollar och årets skitflummig grej liksom. Men jag uppskattar all, liksom, alla fina grejer som folk säger liksom. Även om jag kanske inte håller med hela tiden, men det, ja. Känns det därför bättre på något sätt att nu kommer det vara publik som, så att du kommer känna av den där, ja, de där jublen lite mer, du kommer kunna förstå fansens engagemang lite mer? Alltså nej, inte för att vara tråkig sådär, men typ, jag känner nästan för att så här, typ, sätta på mig typ hörlurar när jag går ut i buren här gången. Bara, typ. Men det är mer såna här grejer typ att jag kommer ha grabbarna här liksom. Jag kommer ha polare här för liksom, det var länge sedan. Så det är typ det roligaste alltså. Men just den här grejen med publiken, det är så här, man är ganska liksom så, men det är typ det är innan och efter. Det är det liksom. Och med innan och efter så menar jag egentligen bara efter. Förstår du? Det är då det blir nice, så det påverkar inte så mycket alltså, faktiskt. Och det känns som att jag nog inte har träffat många fighters som är så självkritiska som du är över ens egna prestationer. Det känns som att typ när du får en lite enkel match så vill du ha det tuffare och blodigare, och när du får det blodigare och tuffare så vill du ha det lite mer tekniskt. Vad känner du att du är ute efter egentligen, eller finns det någonting som du kan konkretisera med det där? Ja, men jag vet inte alltså, jag kanske bara inte... Jag vet ju vad du menar, men det var ju för att jag vann på typ en giljotin eller någonting på 2 minuter eller någonting i min andra match, tror jag, eller något sånt där. Men det var ju inte att jag sådär, jag vill fan, alltså jag ska fan ha några hjärnskakningar nästa gång liksom, utan det var ju mer så här, man, jag blev inte svettig på riktigt. Så det var mer en sån grej, jag ville bara in och få lite känsla för förstår du vad jag menar? Så det lär väl gå att hitta någon typ av balans mellan de där två liksom. Men, och sen man, jag har rätt. Så folk säger att du är så självkritisk. Ja, man, såg du matchen eller? Alltså, förstår du? Det är på riktigt liksom. Det är inte som att jag säger att jag bara är pessig. Hade jag gjort en bra match så hade jag fan sagt det. Alltså, straight up. Men det har fan inte hänt än alltså. Det är den. Så... Tror du att din motståndare då, Yannick Furtado, är en fighter som kan ge dig lite mer det där du är ute efter? Kanske inte så mycket hjärnskakning, men lite mer cage-tid där du faktiskt får visa lite grann... Det har ingenting med han att göra, så det är upp till mig. Liksom.
Men stilmässigt då, alltså ser du, alltså, vad ser du när du tittar på honom som motståndare? Jag har inte kollat så mycket på honom, men jag vet att han har bra striking. Och jag såg en match i Bellator som han gick, och vilket fortfarande är så här för mig ganska så här, ja, jag är shit. Det är som nu, man står här, typ, man står och går på samma gala som jag. Ja, fan, är du proffsfight? What the fuck? Så här, shit. Typ, så det är lite så här, allt är lite surrealistiskt, liksom. Som sagt, det handlar inte om han, liksom. Det handlar om att jag måste bara försöka hålla fan på mig. Och sen vi såg det sist, jag vet att du är en fighter som tar din tid, det gjorde du tydligt också. Hur skulle du säga att du har utvecklats från matchen mot Tobbe tills nu? Så det är mer att jag har, alltså, det är väl mer, alltså, om jag ska vara helt ärlig, så kanske inte så jävla mycket. Men det är mer så här, det är mer mitt mentala game, liksom, så här, om man ska kalla det det. Men typ, jag märker på mig själv att jag hypar upp mig för mycket innan matcher. Bara för att jag är, alltså, typ, jag är ganska lugn, liksom, hela tiden. Alltså verkligen lugn. Och jag kan vara precis innan matchen också. Jag kan bli lite så här att jag står och ska gå ut i buren och så bara, men så här kan du, så här, fuck. Så bara, nej, vadå? Jag ska spela spel, liksom. Förstår du? Så det är lite mer det jag försöker bara komma ihåg. Men jag vet ju vad fan jag håller på med, liksom. Jag är ingen färskäng. Så det finns ingen anledning att gå in och bara skalla någons knytnäve, liksom. Förstår du? Så det är väl lite det. Jag fan, alltså, som sagt, jag bär ärren som visar det, liksom. Jag fan, det är ingen billig läxa, liksom. Så det är bara shit, jag har sagt samma sak typ skitmånga. Men det håller fan på mig, alltså, på riktigt. Bara skärpa till mig och spela lite. En sak som har utvecklats sen sist i alla fall, ditt skägg. Jag tycker det passar dig. Jag tycker du ska hålla det. Alltså, ja, tack. Funky man i Gävle, de hookade upp. Jag sprang in på hos frisören och bara, de håller på att stänga. Jag sa, alltså, jag ska ju åka imorgon. Kan du göra någonting åt? För jag har sett ut som ett träskmonster. Alltså, jag har haft så här slutspels. Och du kan inte säga att jag har värst. Det är lite så här, men här är det kommer. Det kommer. Det kommer. Och så är jag typ lite rödlätt i skägget av någon jävla anledning. Min brorsa är likadan. Han är liksom typ blond så här, och så bara har en rött skägg. Jag har några enstaka röda, men jag brukar plocka dem för att det ser konstigt ut. Så. Ja, tack, tack. Nej, men ja. Men tack. Du kommer tillbaks samma helg som Nick Diaz kommer tillbaks. Helt sjukt! Ja, det är ganska sjukt. Det är ganska sjukt. Har du tänkt lite på det, att liksom han kommer tillbaks och sen, alltså, det finns ju de här jämförelserna som, ja, som de går inte att undgå lite rent stilmässigt, liksom. Nej, visst. Alltså, och sen jag ska vara helt ärlig, alltså. Om någon inte vet om det, alltså, fattar du hur de knullade hans karriär genom att stänga av han så där. Alltså, det är bland det sjukaste som har hänt i den här. Och de som man får tycka vad man vill om vissa grejer, liksom, men alltså, driver ni med mig? Samtidigt har det folk som bara pissar positivt på det ena och det andra, liksom, och bara kommer tillbaka 6 månader senare, man. Det är pinsamt. Och så nu ska han, liksom, jag vet inte hur gammal han är nu, men liksom, att komma tillbaka. Och så är folk så, Nick Diaz är tillbaka. Men mannen, de har ju stängt av honom. Jag vet inte hur många år han har varit borta. Så jag tycker det är lite så här, det känns lite så här fult på något sätt också. Men jag är fett taggad på att se matchen, liksom. Jag kommer på det ibland, så, just det, har jag något att göra efteråt, liksom. Så det ska bli, ja, köra till Nick och Nate, alltså, verkligen. Och det är ingen slump heller att folk tycker att jag påminner. Det får väl vara så, för jag har kollat skitmycket på dem. Innan jag började träna och vet, allt det där. Så, det är klart. Ger det något lite extra att komma tillbaks samma helg som honom och sen att du vet att du har det att se fram emot? Ger det någon boost på något sätt? Nej, vad fan, det är bara, jag ska gå match, liksom. Men jag menar bara att det är alltid nice att bara, alltså, alla som har gått en match vet att, alltså, känslan efteråt, det är typ, om jag ska välja, det är det enda jag tycker det är nice med den här skiten. Men då är det bara så, shit, och så bara, gå nickmatch nu, liksom, det kommer bli jävligt gött, liksom. Men
Hur ser du den matchen utspela sig? Alltså både han och Robbie Lawler, de är veteraner i gamet. Känns som att båda två kan släcka den andra. Men om du skulle betta på det, liksom, vad bettar du på? Fy fan. Alltså, hur blev det med vikten förresten? Mellanvikt kommer det vara i. Varför då? Hur fan kan de ändra? Nick ville ha det och det blev... Alltså, om jag... Jag har ändå så här förhoppningar om att... shit, jag vet inte. Alltså, men jag hoppas att det kommer... Jag ser en ganska liknande match framför mig faktiskt. Om jag ska vara ärlig. Alltså, jag vill inte ens genom... Jag bryr mig inte för det första. Jag ska bara bli kul att se han slåss igen. Det här är en sån här rematch som är bra, alltså som är legit. Förstår du? För om Nick ska komma tillbaka så tycker jag så här, vem ska han möta? Ska han möta typ, jag kan inga namn, men förstår du, ska han möta någon så här, någon ny snubbe så här, som, nej, det är klart han ska möta fucking Robbie Lawler. Det är ju, alltså det är perfekt liksom, tycker jag. Alltså jag tycker verkligen det är en grym matchning. Så jag ser fram emot det som fan. Alltså jag hoppas att Nate vinner, eller Nick vinner. Så jag hoppas att han bara. Är du inte ensam? Om han vinner på knockout eller TKO så kommer jag skaffa en tatuering för det. Så tillbaka till det då. Du mot Yannick Furtado. Jag vet att fansen har längtat efter det. Hur visualiserar du matchen? När du tänker på matchen, vad ser du i ditt huvud? Chilla. Oh, shit. Ta du... Titta. Inte liksom så här. Det är bara det alltså. Om du förstår vad jag menar. Jag kanske bara står och pladdrar. Men... Nej, jag förstår. Kontra liksom vid rätt tillfälle. Inte hamna i onödiga strid. Alltså skottlossning och sånt. Faktiskt. Det är lite så. Liksom varför ska... Ja. That's it egentligen. Ja, men avslutningsvis. Vad har du för meddelande till fansen som har längtat efter att se dig återvända till buren? Tune in. Jag vet inte. Alltså, jag vill bara tacka alla som skriver till mig och... Ja, jag vet inte, som visar uppskattning liksom. Det känns skitkonstigt för mig, men jag vill ändå tacka liksom när jag har chansen. Så vill jag ge en shoutout till Andreas Ståhl här också. Känns riktigt sjukt att vara på en poster bredvid han liksom, faktiskt. Så jag vet inte, det är kul. Jag vill bara tacka alla och hoppas de kollar. Du förtjänar alla följare och du hör hemma på samma poster som Andreas Ståhl. Och du hör hemma på samma hel som Nick Diaz kommer tillbaka. Det finns en anledning till varför fansen älskar dig. Tack så mycket, lycka till i matchen imorgon. Det gör vi.